Hej och varmt välkomna till en helt ny video på min kanal! Och vi är tillbaka i Minecraft såklart, för det var det vi skulle göra. Men det hände en liten osis igår. Eller ja. En räv! Jag har ben va? Eller varg måste vi hitta. En varg, har vi ben? Har vi ben? Ja, vi har ben. Vi ska se. Jag tänkte bara vi ska leta lite varg. Det finns någon varg här i området. Och rävar! Hej! Hej! Vänta, vänta. Hargar. Hej. Det känns som en laserpistol typ bara. Jag tänkte jag skulle ha lite varg. En liten söt liten varg. Men tyvärr så hittade jag inte en varg idag. Men hittade rävar och det är inte så vanligt att man hittar det tydligen. Eller jag tror att det är inte så vanligt att man hittar det. Nöp. I alla fall. Ben. Ben. Och sen så lägger vi den i kistan. Vi tar där. Så. Och så vi har ju hinken på oss. Så vi måste. Jag tänkte att. Vi måste. Vi börjar torch. Alltså facklor. Så att, har vi det? Skulle vara jättebra. Nej, vi har inte det. Men det skulle vara jättebra om vi hade det här i. Och det hade vi. Det kanske jag hade bara. Men ja. Vi stänger ur den. Bam. Och så börjar vi gå. Hitåt. Alltså jag tänker den typ den här grottan. Där finns det kol där uppe också. Det är för sig bra att ha. Men här tänkte jag. Den leder ju bara ut. Men jag tänker den här sidan. Oj. Det är en grotta här, verkligen. Alltså, okay. Nej, inte en torch. Det var helt tomt här. Det var inte alls en grotta som jag trodde. Vad är det här då nu då? Varför kommer det monster därifrån då? Ja, det för sig, de kan ju spana men. Va? Så här dåligt kan det ju inte bli då. Den här grottan går inte så långt. Nej, för den kommer ut här. Men här. Var krävt en grotta där. Men för sig. Just det, jag har ju den här grottan också. Ska vi ta den här grottan? Vi tar den här och letar lite. Torch. Så här långt har jag kommit. Just det, ja, men då börjar vi mina. Hamnar vi i en grotta? Vilken tur jag har! Okej, det kommer spindla. Det är inte alls en tur. Jag tror jag går upp lite. Med facklor. Det behöver jag mer. Bara inte kommer en spindel efter mig nu. Bra. Kusten är klar. Om vi ser några vargar, då ska vi dit. Jag tror en varg här. Jag tror det var en varg. Just det, jag har den här. En grotta här också. Just det. Alltså jag glömmer ju bort vad jag har gjort. Här har vi ett crafting table. Så att om man ska crafta något antar. Just det. Mm. Vi ska ju plantera ut den där sugarcane. Sugarcane typ.
Vi hugger. Dubi, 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 dubi. Det är en grotta här. Det är absolut en grotta där. Okej, då vet jag det. Det är en grotta där då. Då tror jag det är samma grottor. Vi måste ha mer facklor. För jag tänker, vi ska hitta en, till exempel lava. För vi måste ha lava. För att annars tror jag det inte går bra att bygga en nederpral. Lava och vatten, det är perfekt. Det är en bra kombination för att göra, vad heter det? Så har jag 8 stycken och sådana här. Det skulle bli väldigt läskigt. Där ska det. För det här är väldigt läskigt. Det här är väldigt, väldigt läskigt. Och jag tyckte det var säkrast på den här sidan. Annars får vi se. Det kan ju komma upp spindlar, skelett och sånt. Härifrån. Så det är inget speciellt än. Men speciell grotta. Jag går nog in igen. Och just göra den här saken också. Här kan vi bara gräva också. Hittar vi en grotta här? Just det, det är iron här. Det är såklart vi ska ha iron. Det är såklart vi ska ha iron. Oh, det var mycket. Jag tog iron vägen. Där. Okej, vi tar lite iron här från taket. Vi tar här. Här. Och vi tar den här också. Så tar vi här uppe. En stor stack av det. Roligt att vi hittar iron också som jag byggde dessutom en grotta av liksom. Hittar vi iron där liksom. Lite oväntat. Jag tycker vi ska upp nu. Vi ska upp nu. Så det blir lite mörkare. Och det har det inte gjort. Fast det börjar bli lite sent. Jag trodde faktiskt det var slime. Oj! Okej. Det här gör mig lite mystiskt. Det här känns väldigt mystiskt. Att det är får som på riktigt liksom döda det här. Oj, jag glömde stänga dörren. Det var ju inte så bra. Det här är en creep att komma in och bara spränga. Det kanske de inte gör. I alla fall, vi har inget kol och det behöver vi. Om vi har kol här, då blir jag glad. Vi behöver kol. Och jag tror vi är ett ställe perfekt. Och det är där borta. Så vi ska upp och leta efter kol. Och det finns. Så bra. Upp, upp, upp med dig. Upp, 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 upp. Okej, upp. Jag klarar det. Wap. Den här. Ingen iron. Men jag menar såklart. Den här grottan har vi gått igenom. Så jag tror inte att det finns någon bob här. Alltså monster. Det här var bra. Han får ju massor med kol. Jag måste titta om det finns några mer saker. Kan vi inte ta? Nej. Det är fullt. Vad är allt annat kol då? Det ligger kvar. Vad är det här? Vi tar
Bara släpper vi ut det där. Eller vi tar... Vi tar den... Så. Bam, bam, bam. Och nu börjar det bli natt. Whoops. Men vi ska sova. Vi gör det imorgon. Eller om videon har blivit lite för lång. Vi får se. Nu ska jag titta. Ja, men jag tycker ändå vi ska avsluta den här. Nej. Nej, det tycker jag. Jo. Bort med den där, den ska vi inte ha. Men bort med det. Okej, i alla fall. Då tar vi lite kol som bränsle. Så tar vi de här. Det är 7 av varje. Ja. Men jag klipper till det här är klart då. Woohoo! Då är det tag. Och vi har 7 iron. Himla bra alltså. Titta, 7 iron. Ni ser där. 7 iron, i alla fall. Jag råkar släppa ut allt. Kan vi ta det? Nej. Då ska vi göra det så här. Att vi släpper ut det. Och så tar vi det. Den där kan ligga kvar. Det tycker jag. I alla fall. Tack så mycket för att ni har tittat på dagens video. Det blev ingen nedrör för vi hittade ingen lava pool. Tyvärr. Lava liksom. Vi hittade ingenting. Vi kan inte göra någon reportal än, men ja, det är ändå bra. Så att, tack för att du klickade in på den här videon som heter... Den heter... Iron är alltid bra att ha. Nej, bara skoja. Lite iron. Lite iron är bra att ha. Så heter den, ja, just det. Hej då!